Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna. Ja, Johan Engberg, IF Göta här. Några månader kvar till SM och friidrottssäsongen har börjat rulla igång. Ja, verkligen kul. Första var ju Diamond League egentligen på riktigt här. Och sen har vi ju en duktig kille i stavhoppet på gång borta i USA som gjorde 6 meter häromdagen också. Så att, ja, det börjar andas friidrott och soliga dagar på Tingvalla. Då kan man verkligen känna atmosfären så då. Mm, det är framtids där som är över 6 meter där. Och om det gäller era egna killar här nu, de har några månader kvar till SM, vad säger du där? Ja, både killar och tjejer har vi ju såklart. Och det ser bra ut. De är friska allihopa och har varit iväg på lite träningsläger, några av dem och sådär. Så att, det ska bli spännande att rulla igång här om en tid här under slutet på maj här. Henrik Larsson är naturligtvis en, han lovar jättetider ser jag nu, jag har sett på olika ställen och är det den främsten ni har där i SM som du ser det? I SM har vi ganska många medaljchanser och även guldchanser faktiskt, så det ska bli ett spännande hemma-SM. Vi ser på de aktiva att de är lite extra taggade när de är på hemmaplan såklart, så att det blir roligt. Henrik är jättespännande, han kommer göra många fina tider och Sofie kommer hoppa högt i höjd och så har vi många mer där bakom också. Då, så att, ja, men det kommer bli ett spännande år. Mm, så är det vanliga gång, Århus... Stadslopp och berätta lite. Ja, men precis. En jätteintensiv månad framför oss nu med Vårhuset först med många, många tusen tjejer som ska springa och sen ett 40-årsjubilerande Karlstad stadslopp 10 kilometer med Götajoggen som kommer tillbaka nu när det är 40:e gången då, och då blir det en 5 kilometers alternativ också. Ny målområde med museiparken och en startplats som vi kommer presentera ganska snart här som blir jättespännande. Så att 8 juni blir kul fart på stan, så är det. 40-årsjubileum, vi började springa 15 kilometer och det var, ja, det var, alla var med om vi säger så, men det är mycket annat att välja på nu, men ni är på väg tillbaka igen och den här med motionen och bredden. Ja, men vi ser ju att det är otroligt många som rör på sig och ut och springer framförallt, så att det finns en jättepotential. Sen är utbudet större idag, det är helt rätt, men stadsloppet tror jag kommer att växa ganska rejält i år och då har vi en bättre grund att stå på inför kommande år 41 och 42 och så vidare. Eller Göta friidrotten generellt då, vad säger du om den? Nej, men den är bra, återväxten är god och vi har många ungdomar igång som vanligt. Såklart jättespännande med nya anläggningar som kommer att ge oss ännu större möjlighet att bli ännu fler i våran fina förening, så det är kul. Mm. Göta är ju lite speciellt för det står ju både för bredden och för toppen. Ja, vi har ju den ambitionen, men det är tuff målsättning och det får man vara ödmjuk inför. Vi har många grengrupper att täcka in också i den ambitionen, så att, det är tufft men kul att jobba och vi vill ha med alla. Så är det. Hur många hade ni som var med de här motionsloppen förra året när ni räknade upp? Nära 20 000, men vi kom inte riktigt dit förra året då. Men totalt sett på de alla motionsaktiviteterna vi gör så är vi nära 20 000. Är vi. Det blir 20 år. Kanske, det ser lite svårt ut. Vi är inte riktigt på de nivåerna vi varit på Vårhuset. Så att 20 000 blir nog inte riktigt, men nära igen, det tror jag. Lycka till. Tack. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Karlstad Racket Center. Nu är utomhusbanorna öppna.